Tjena allihopa och välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Och säkert man skrattar. Nu så att jag ibland bara tänker på randoma saker, men det får ni ta helt enkelt. Jaha, då är det nyårsafton helt enkelt. Och då tänkte jag faktiskt bjuda er på lite mukbang. Jag dricker faktiskt, ska dricka till, dricka tråkamust. Jag först ska käka hemgjord Vesuvipizza, en slicebit. Hemgjord Vesuvipizza. Ja. Så att hoppas att ni mår bra helt enkelt. Nej, jag behöver inte. Jag får ha den där nere så länge så. Jaha, då är det nyårsafton en dag helt enkelt. Hur ska ni fira nyårsafton? Ha kul att veta, för ni är jättegärna skriva i kommentarsfältet. Och hoppas att ni ser mig fantastiskt bra också helt enkelt. Jag ska börja prata lite högre i mina vis helt enkelt. Men annars tycker jag att jag utvecklas en del. En del har jag gjort faktiskt. Med ljud och ljus och allt sånt. Ursäkta. Så att, men vi hugger vi helt enkelt. Hemma gör vi surpizza. Och ni som vill veta, och ni som kan inte veta vad vi ser pizza är för någonting. Det innehåller tomatsås, skinka och ost helt enkelt. Så att det är körgång helt enkelt. Svart tröja helt enkelt. Jag ska klä upp mig lite grann idag. En fin tröja. Som jag bland annat fick i julklapp helt enkelt. Jag tror jag visade den i min vista helt enkelt. Där jag öppnade mina visar med julklapp jag fick helt enkelt. Så att yes. Ja. Om du inte smakar den här tråkamusten, den är supergod helt enkelt. Jag tror att den bara finns till jul helt enkelt. Eller ja, december månaden. Jag är inte riktigt säker om den finns annars, men skitgod är den faktiskt. Och så vet man inte samma mat som vanligt, men ja, helt enkelt, vi hugger in helt enkelt. Många kan fråga, vad är salladen? Och då ska jag faktiskt säga, jag tänkte jag skulle gjort en sallad, men det blev inte så helt enkelt, så att man är alltid efterklok helt enkelt. Jag vet inte hur ni brukar vara helt enkelt, så att yes. Men käka lite middag med mig. Det blev en premiär, tänker jag ska ha en liten nyårs mukbang, pizza mukbang helt enkelt. För jag kommer ihåg jag hade en mukbang förra året, men då var det efter nyår jag hade den helt enkelt. Men idag blir det en nyårs mukbang helt enkelt. Ja, här sen så ska man väl ut och smälla lite fyrverkerier. Ska ni också smälla då? För nu ska jag skriva egentligen i livechatten här, eller chatten, eller i kommentarsfältet helt enkelt. Min näsa kliar nästan alltid när man spelar en video. Men det får ni stå ut med helt enkelt. Skulle kan vara inne enormt några minuter till kanske, men den är lite inne i pågen, men det funkar. Ja, gud vad tiden går fort helt enkelt. Det är en nyår idag alltså. Det är sjukt. Jaha. Ja, sen blir jag väl någon efter, sen tänker jag mig. Jag vet inte alls vad det blev, men det blev någonting helt enkelt. Ska se om jag kan filma det också. Helt enkelt. Lite kall också, men jag stod här någon skulle nå ut och så har väntat i mig. Ja. Vad brukar ni ha på nyår då för middag? Vi skulle äta köra kyckling, pasta och kyckling, men det blev ändra plan, det blev pizza istället.
Den är så jävla god, alltså. Ursäkta mig svar, svär, men den är så sjukt god. Tråkarmost. Har ni inte smakat den, så borde ni smaka den. Jaha, det smäller lite fyrverkerier, sen kommer det komma ut lite på min YouTube, tänker jag. Det här smäller lite fyrverkerier. Faktiskt gör det. Det är mycket ost på den, så. Det är på ost alltihopa. Jaha, imorgon är det 1 januari. Och jag ska se om jag har något mål med YouTube, eller med min med YouTube. Kanske. Man tänker lite. Kanske lite vlogga, kanske. Lite mer stream, kanske. Lite ofta stream. Ska man mer ha för mål, helt enkelt. Jag sitter och funderar när man käkar under tiden. Det är lite svårt med det här, helt enkelt. Vad har ni för mål 2024? För ni ska också skriva i kommentarsfältet eller i chatten här, helt enkelt. Jag slår aldrig fel, när jag alltid äter så rinner jag alltid min näsa. Så gör min näsa igång. Fattar inte. Men det är för att ni står ut med det länkar. Ursäkta mig, det var faktiskt inte meningen. Det är läsken när man var så. Som jag körde också en utmaning innan, att jag skulle inte, jag drack inte läsk på över ett halvår, gjorde jag inte det innan. För läsk är inte bra för kroppen. Så att, Men, ja. Följer ni JVM-hockeyn helt enkelt? Hur tror ni det går på Sverige? Sverige spelade i fredags. Han blev det. Inte igår, om förra, men förra år igen. Och vann faktiskt mot Kanada med 2-0. Så att nu har man har inte släppt in, man har inte släppt in ett endaste mål. Man har 13-0 målskillnad på nyårsafton då. Som, ja, det blev idag då, nyårsafton, så ska Sverige möta Finland helt enkelt. Men då tror jag släppte den motbangen. Ja, det ser jag. Eller nej, jag sa fel. Sverige har spelat mot Finland då. Jag följde inte riktigt hela matchen, men jag vet inte riktigt hur det gick, men jag ska kolla resultatet sen. Jag sitter så fel. Men därför jag säger att jag säger fel i vissa visar. Det är så. Men jag bjuder mig själv så är det bra. När nyårsafton då.
Jag hade många visningar på mukbang på julafton. Ska vi se vilka slår rekordet på detta här. Får se hur många det handlade om. Kommer inte att se om det var... Det var någon. Jag tror att jag söker också. Julmukbang. Ursäkta mig. 62 visningar. Ska vi se om jag kan slå detta här idag. Med rekordet på nyårsmukbangen. Jag vill inte kolla på en bil som jag la ut för rätt länge sedan. På en bil sen hade jag... Det var det valet som jag hade ätit på bilet då. Då hade jag den på, jag hade typ såhär där. Det var 2000 visningar. Helt sjukt den faktiskt. Att inte fler prenumererat med YouTube på någon dag. Faktiskt. Så ni som gör det får jättegärna prenumerera. Det kostar ingenting. Det är helt gratis att lägga prenumerera helt enkelt. Om ni är intresserade av lite mukbang, challenge, utmaningar. Ja, helt enkelt. Lite blandat helt enkelt. Så om ni är intresserade får ni jättegärna tumma upp, prenumerera och prenumerera på min kanal. Helt enkelt. Det ska uppskatta mig jättemycket. Sen ska jag kolla också med det här där. Men var det jag också hade, jag visade mina, vi visade med julklappar. Ska se hur många visningar jag hade, men jag tror jag hade... Här. Del 1 hade jag 631 visningar. Del 2 så hade jag 1811 visningar. Helt sjukt nog faktiskt att jag hade så många. Faktiskt. Men ja ja. Förra året så hade jag inte lika många visningar. Förra året så hade jag 37 visningar och på del 2 hade jag 32 visningar på. Ja ja. Det går på helt enkelt. Eller som sagt, det blir alltid så att min näsa blir alltid så när jag äter. Då sätts min näsa igång helt enkelt. Så jag får jättegärna be om ursäkt om jag snurrar lite grann, men ja. Ja ja. Men en liten nyårsmukbang här till er helt enkelt. Jag hoppas att ni också får en... haft en bra dag och kan ha en bra nyårsafton kväll helt enkelt. Glöm inte att ta väl hand om era varandra. Så syns vi och hörs vi i de kommande visarna nu nästa år helt enkelt. Det nyår som går in helt enkelt. Det ska bli jättespännande att se hur 2024 blir helt enkelt faktiskt. Ja. Men ja, glöm inte att likea, kommentera, prenumerera och subscribe på min YouTube-kanal. Ursäkta. Så hörs och syns vi i nästa video. Och gott nytt år på er. Gott nytt år på er ute allihopa. Hejdå!